Ja. Men det är ju synd inte när den här. V funkar inte, den är låst. Jag kan bara åka upp till 16. Finns det ett gäng sådana här i söder också som levlar? Sen när toppar ut. Den är låst. Oj. Det gick med datorn i väggen. Jag tror du att det är här sagt med hela dörren? Ja, där vi. Sexan åker till honom. Vi är ju låst. Men nu tror jag vi överbelastar den här sidan för att bara låta illa. Gå framåt igen, så att det blir... Bladövningen. Oj. Fasa bort. Det stannar ganska dåligt. Det var just så där det hände som hissen stannade där. Ja. Att den släppte sig. Jag har märkt att de brukar vibrera sådär, vi pratar sådär. Mest man har gatan. De här knapparna fungerar som relär. Och de låter så här. Ja. Det gjorde du på den där blåa hissen som den där tanten du vet. Ja. När jag åkte upp till 16 som jag visade i morse. Det lät ju för jävligt. Nu trycker du på alarmen. En dålig larm. Jag tror det skulle vara en ringklocka. Det är nästan samma fie som på kvarteret ölet i Gävle. That's it.